Hej och välkomna till YouTube-video. Idag så tänkte vi köra lite så här frågestund, liksom ni får lära känna mig. Vem är jag? Är ni ny på kanalen? Vem är denna lilla bög? Är ni en trogen prenumerant så kanske ni får lära er något nytt. Eller så vet ni redan allt, det lär vi märka se. Så vi ska i alla fall ha en liten frågestund för hej och välkomna fall. Första frågan är, vad har du för mobil? Och jag har en iPhone 6s rosé guld. Har du något jobb? Och ja, jag har jobbat snart i 2,5 år på Donkey McDonalds och ska åka i juni på arbetsledarkurset till cashflow. Vad är det för färg på din tandborste? Jag hade orange, men pappa råkade ha min så att jag måste ta någon ny nu, så att det är fett oklart, men jag hade en orange till alldeles nyligen i alla fall. Vad saknar du just nu? Och alltså någonting jag saknar just nu, alltså det är inget där wow, jag måste verkligen ha, men alltså det här hade inte varit mysigt och nice att ha en partner, han har kunnat mysa med, kila lite, gulla gulla lite håret såhär, bara hade inte det varit så fantastiskt mysigt och nice, men nej, även en ugly speech så får man inget. Fråga nummer 5 är, har du några komplex? Alltså jag tror inte riktigt att jag har några komplex förutom just det här. Alltså ser ni, har du mitt huvud helt rakt. Det här är lite mer bak, men det här bara hallå, jag vill också synas. Det här bara, nej jag är lite feg. Och det bara, hallå. Så att jag tror inte att jag har några riktigt stora komplex. Men alltså det är nog mest det, om det skulle vara något. Smickande på det just nu. Och jag har bara på mig det här, alltså silverhalsbandet. Jag minns inte om jag fick det i konfirmationspresent. Men jag tror att jag fick det i konfirmationspresent, så att den är fin, nice. Fråga nummer 8, vem vet mest om dig? Alltså jag tror att det är Sabrina som vet little too much om mig, alltså om jag ska välja alltså det här. Alltså om jag någonsin blir ovän med henne, då blir man bara, min existens är hotad. Har du några fobier och rädslor? Alltså jag är 19 år och är sjukt mörkrädd och sover fortfarande med lampan tänd, så att det är min största fobi just nu i livet. Alltså jag är så jävla mörkrädd, alltså ni ska inte veta, att det är hemskt, alltså jag är så mörkrädd. Fråga nummer 10, vad hatar du mest? Alltså det är människor som tar för givet och giriga och som verkligen bara ska vara översiktade, verkligen tror de är störst, bäst och vackrast, men som verkligen är verkligen ingenting, men de verkligen tror de är störst, bäst och vackrast och tar allting för givet och har ingen empati eller medkänsla. Usch för sådana människor, baj. 5 saker på dig just nu. Jag har på mig vita strumpor som ankel, träningshights, rosa tröja och Frank Dandy kalsonger. Alltså det är allt jag har på mig. Om det inte räknas halsbandet, alltså har jag ingenting. Jag sitter här och bara, det är så skönt när man spelar video, man kan se ut naken och bara, ingen hade sett mig vara naken. Favorit färg, det är vit och rosa. Alltså folk brukar inte säga att vit är färg, men jag tycker vit är en färg. När var det senast utomlands? Jo, det var jag var i Barcelona med familjen och några grannar för 1,5 år sedan. Det var fett nice. Vad ska du göra idag? Jo, klockan är ju 28, så jag ska inte göra så mycket mer. Men alltså det jag har gjort är att jag har haft mysig pys hemma hos min kompis Abbe, haft skola och suttit och spelat in 2 videos nu, så att vi har det. Så ska jag bara redigera och duscha, så att allt som händer och sker. Har du några husdjur förutom min gorilla till bror och dammråttor? Nej, tyvärr, men jag önskar att jag hade en katt. Är du singel? Ja, det är jag. Nobody can handle this fierce bitch. Vad var det senaste jag köpte? Jo, det senaste jag köpte var häromdagen och beställde 2 stycken ögonskuggpaletter från Juva, så att det ska bli fett nice, vet jag. Jag ska ge en så fett nice ögonmakeup när den kommer, alltså jag är redan taggat. Finns det någon du hatar? Alltså jag gillar inte använda ordet hata, för att alltså hata är verkligen såhär verkligen starkt och negativt laddat, men alltså jag gillar att använda mer ogillar. Och jag ogillar väldigt, väldigt många, men hata är ett ord jag verkligen försöker undvika, för att det är för starkt. Och fråga nummer 20 som är den sista, vilket är favoritland du någonsin har varit i? Och det är ju fucking USA, alltså det var det nice, det var fint, det regnade hela tiden, det var ändå nice. Och det är dit jag ska åka som au pair, så att det kommer få uppleva så mycket mer USA och jag blir så lycklig. Annars var det här 20 stycken frågor om mig, hoppas att ni lärde er någonting. Eller så kanske det är bara, vem fan vi ser på en sminkabög och bara försvann, men det lär vi märka se, puss och kram.